dir laut. Niente, jag hade Star Wars APC 2. Försökte ta det här ihop. Förstått. Det kommer att veta. Jag stoppar i fängelset. APC 2. Just nu har jag gjort det. Jag vet att jag ska göra det. En bra sätt. Vad gör du? Okej, kameran är blå. Vad hände? Stod inte varför. Alltså, jag vet inte vad hände. Någon drog ner mig. Och sen, jag glömde min kamera. Och sen, jag inte ska stå på det hände där. Så han gjorde han pratade med mig. Lyssna inte på det är PC 48. Jag är inte det. Han försöker förlora oss. Att vi kan få här lite ögon och så rulla. Sluta på det. Jag är en demon. Han är en människa. Han hackar på det. Han hackar alla dina saker. Vem vad du har. Lyssna inte på det. Kan den bli om du om du ska få det jättebra. Smack that like button. Like that smashing. Och like.
that like button and smash. No, comment down below. I can get 10,000 views. 10. Oh my god. I wish I could see ya. Me too. Comment down below om jag får 10,000 likes. Då gör jag många part. Så om på fredag imorgon så då ska jag smash that like button. Där. Okej. Då är det här. Titta här. Jag vet inte varför han gör sådär. Han hade de jävlar. Såg vad det inte hände. Sluta. Hon är osmål och vi gör det fortsatt till mamma, okej? Sluta! Så han typ killen som
Okay, what do you call it? What do you call it? Ha ha ha. You see us in more than part feeding.